Projektet började en dag när jag och Else vi satt runt kaffebordet en morgon. Else jobbar på slöjd i Blekinge och jag jobbar på biblioteksutveckling. Så satt vi och funderade, kan vi göra någonting tillsammans? Och då har jag en gammal idé om att filialerna ute på landsbygden inte har kanske fått den omsorg de skulle behöva. Och vi bestämde att vi ska kanske kunna remakea en filial, som vi kallade det då. Och gjorde en test i Hällevik i Blekinge. Och tyckte att det var så roligt så att vi sen sökte pengar från Kulturrådet till det som idag är Kreativa Rum. När vi på Hemslöjden i Kronoberg fick reda på det här projektet om Kreativa Rum så blev vi väldigt intresserade. Och hela projektet bygger ju egentligen på återbruk och det passar oss väldigt bra. Det ställdes allmänt liksom så här, i hela länet, vilka bibliotek vill vara med? Och då så var vi här snabba på att hoppa på och säga vi vill vara med. Vi vill ha Skruvsbibliotek med. För där, här känner vi liksom att vi behöver nå ut i lokalsamhället och få input in. Det handlar om alltså att invånarna och de som är här kommer som besökare ska få sitt drömbibliotek. Ja, vill de mötas? Vill de använda böcker? Vill de göra kreativa saker? Det är det vi vill liksom se om vi kan förverkliga här. Vi anordnade en workshop i Skruv för vi ville få reda på hur folk i Skruv ville att sitt bibliotek skulle se ut. Och det som de flesta tyckte om, det var ju att det skulle vara inbjudande, det skulle vara mysigt, så att det ska vara så att man kan slänga sig och ligga och läsa på de här dynorna. I det här projektet som bygger på återbruk så har vi nu köpt in gamla skrivbord och bokhyllor och gamla trästolar som vi kommer göra om och fixa till. Och målet är att få en plats som är låga trösklar som det är enkelt att komma in i. Jag tror att många är skrämda av dagens bibliotek med alla de här hyllorna och så vidare. Om ett tag när vi flyttar in på Skruvs bibliotek med de här möblerna så kommer vi anordna olika workshops där lokalbefolkningen får vara med och tillverka och dekorera biblioteket med på olika sätt. Varför gör du hjärtan? Därför det betyder mycket kärlek och de är fina. Och det är ju lite så att barnen har ju fått vara med och bestämma och utforma biblioteket. Så de har ju, jag har varit på intervju att de är Skruv. När man går till biblioteket och kanske kuddarna är där, kanske man kan sätta sig i soffan och läsa lite och läsa fler böcker. Eftersom vi befinner oss mitt i glasriket så kändes det helt naturligt att vi skulle fråga glasbruket om de har någon typ av spillmaterial som vi kan återanvända. Glasskärmarna som vi även fått kommer då från den här välkända daggasen som vi gör till Svenskt Tenn. Då såg jag framför mig hur vi skulle kunna göra någonting av de här bitarna, någon typ av ljuskrona. Jag tänkte att det är väl häftigt om vi kan använda någonting som vi ändå slänger. Och det känns ju alltid bra när man har kunnat återvinna någonting, som i det här fallet med glaset. Vi tyckte det var väldigt behjärtansvärt projekt och det var väldigt roligt att vi blev tillfrågade och kunna få bidra med detta. Och det gjorde vi utan någon som helst tvekan, så kände vi att det var helt rätt för oss att vara med i detta. Vi tror också att vi kan bli en samlingsplats i samhället, i det demokratiska rummet som behövs. Där man kan samlas för att kanske dryfta det som händer runt omkring i världen och så vidare. Demokratin är en stor roll i dagens bibliotek. Och tapeten bakom oss här är en
bild som jag tog från Skrus utkant här i skogen. Så, och tanken här är att man ska känna att mossan fortsätter in i rummet med de här gröna dynorna. Och sen älgtornet. Här kan barn gömma sig och ligga och läsa och ha det mysigt. Tidigare så var det ju höga bokhyllor i mitten av det här rummet. Nu är det ljust och öppet. Ja, men helt enkelt en schysstare och roligare miljö att vara i. Så med det orden då så vill jag förklara biblioteket i Skruv återinvigt. Tack ska ni ha för att ni kom. Vi ses och lycka. Det har blivit bättre än förväntat. Man har ju liksom, man tror saker och ting och hoppas. Och sen lämnar man det liksom till slöjdarna som är duktiga på det här. Och sen plötsligt så kommer man hit och så är det en helt annan miljö. Det är så häftigt.